I den här uppgiften så har jag en tärning där alla sidor har olika färger och en sida är röd. Sannolikheten att få röd tre gånger i rad när man kastar tärningen är en 64 del. Hur många sidor har tärningen? Och om jag börjar med att skriva så här att jag antar Antag Att Antal sidor är x stycken. Sådär. Då har vi sannolikheten för tre röda. Vi skriver tre röda. Sådär på rad. Det är ju då sannolikheten att få röd vid första kastet. Antalet gynnsamma utfall är ju ett. Och antal sidor på, triang eller på den här tärningen är x. Sådär. Gånger nästa gång jag kastar så finns det ju en chans att få en röd. Så blir det 1 delat med möjliga som då är antalet sidor eftersom alla sidor återigen har olika färg. Så blir det x där. Gånger tredje gången att få en röd. Då är det 1 delat med antal sidor på den här tärningen som är x. Så det här då 1 genom x gånger 1 genom x gånger 1 genom x är det samma som 1 genom x upphöjt till 3. Och det här kan vi skriva som 1 upphöjt till 3 som är lika med 1 delat med x upphöjt till 3. Så x upphöjt till 3. Sådär. Så här har vi då sannolikheten att få röd sida upp tre gånger på rad. Och när vi kastar tärningen så vet vi att sannolikheten här är en 64-del. Så jag vet att 1 delat med X upphöjt till 3 är lika med 1 genom 64. Och Om den här likheten ska gälla så måste nämnarna vara lika stora eftersom täljarna är lika stora. Så vi får då det här medför då att X upphöjt till 3 är lika med 64. Och sen tar vi tredje roten på det här. X är lika med tredje roten på 64. Så vi funderar på då vilket tal multiplicerat med sig själv 3 gånger blir 64. Och efter tal, eftersom talet är ganska litet så kan vi ju lista ut det här. Vi kan ju börja med 2 gånger 2 gånger 2. 2 gånger 2 är 4. 4 gånger 2 är 8. Om det skulle vara 3 år här istället. 3 gånger 3, det är 9. 9 gånger 3, det är 27. Det är inte 64. Och sen tar jag 4 gånger 4, gånger 4. Vad är det? 4 gånger 4 är 16. 16 gånger 4, det är 64. Så tredje roten ur 64, som är då det tal som multiplicerat med sig själv ska bli 64, gör ju att det måste vara fyra. Så det här är lika med fyra. Och X var ju då antalet sidor på den här tärningen. Så svar. Tärningen. Har. Fyra sidor. där.